Kopplar ni in Anneli också? Kan vi väl. Hallå, hallå. Hallå. Tjena. Den också. Eller hej, menar jag. Så. Så, kolla Skype-chatten. Varför kommer jag inte in då? Va? Vad säger han? Kommer han inte in? Nej. Join game! Vem är det som är Watcher? Det är inspelningskaraktären. Nej. Jaha. Ska den få tillgång till kamera och mikrofon? Ja, det kan väl vara bra eller? Nej tack. Neka. Mm. Nej, ja, det kan du göra. Alltså du är där. Ja, tillåt allting där. Men vi använder inte det sen. Nej. Där ska vi stänga av det ljudet då. Sen funderar jag på hur i fridens namn som... Kan jag få någon annan bild än den tråkiga? Ja, om du går in i... Fast då får du göra i din profil. Aha, det måste gå så tråkigt. Mm. Jävligt är det. Där kan du stänga av det ljudet till den. Där har vi Jonas, ja, har Harald Gorm. Du har inte gått in än där, men ändå så ska vi editera. Du ska kunna skötas utav Fredrik. Signature. Nu kommer jag in. Nu kommer ni in. Det var ju konstigt som fan att jag inte kommit in innan. Så. Temple of Elemental Evil. Temple of Elemental Evil. Det var bäst. Ska man trycka på Join Game då? Där? Ja. Sebastian Hallén. Sebastian, Sebastian. In med honom här. Där har vi Flash. Henrik. Nu ska han ha sig en karaktär. Vadå Flash update? Ska jag ha det? Get Flash? Ja, den behöver du ha. Mm. Ja, det är det jag vet. Så måste man klicka ut Chrome och verktygsfält och hela helvetet där. Så, installera nu. Där. Hottentott. Ska vi se, jag skickar om länken där i chatten också. Varsågod Sebastian. What the fuck? Jaha.
Andreas. Ja. Liten fråga. Ja. Shield of Fate. Aura grants plus 2 or higher AC for 1 minute level. Ja. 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 Den ger plus 2 eller högre AC. Det beror på level, va? Nej, det står ingenting mer. Shield of Fate. Vilken level är vi? Det är level 1 Divine. Aura grants plus 2 or higher AC. Ja, om du klickar på länken där. Så står det grant subject plus 2 deflection to AC with an additional plus 1 to the bonus for every 6 levels you have. Aha. Så de kostar bara korta beskrivningar där. Så att man lite snabbt kan se vad den kan göra. Sen klickar man på länken. Jag missade att det var länkar. Nu ber jag ursäkt att tillbaka allt. Och, mig för överhet. 250 XP. Vad sa du? Minus 250 XP för att inte läsa ordentligt. Ja. Jaha, vad ska man göra nu när jag är inne? Flashplayen är igång. Ja, ser du vad heter det? En ful gubbe. En ful gubbe. Baumonster, ja. Det där. Precis. Med mun och grejer. Ja, det är bra. Då ska vi se. Ska jag bara tilldela herr Basolio lite här också. Save changes. Så. Karaktärsbilder. Au. Har ni det? Då letar ni fram en bra bild. Vart då? På nätet. Google. Asså? Ja. Google. Det kan ni hålla på lite med. Men under tiden. Ja. Om ni tittar ute på höger sida i Roll 20, så ska ni ha lite ikoner längst upp i kanten. En ser ut som en chattbubbla, och det är ju det är själva chatten. Mm. Sen bredvid den så ska ni ha en ser ut som ett dokument ungefär. Klickar ni där så ska ni se characters och handouts. Och där borde ni se ert karaktärsnamn. Uff. Ja, då hittade jag Gorm där så fint. Mm. De kan ni klicka på. Jag har ju bara lagt till, den ser inte ni, men det är Baumor här, det är Rogers karaktär. Man kan lägga till en standardikon här, eller token i den. Så det betyder att när man tar tag i sin karaktär härifrån och dra ut på bordet, så kommer den standardikonen att dyka upp. Mhm. Var gjorde man det då? Det var inte med. Nu ser jag att herr Harald har en bild här, så då kommer jag göra en token till den om det går bra. Om du inte redan har en. Nej. Nej, då gör vi. Men jag hade ju ingenting på min gorm. Nej, det finns ingenting. Okej, okay. Tack. Det är bra. Oh, jag har haffling, va? Ja. Något sånt, det tror jag väl. Whoop. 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 Gangnam Style.
se. Jag ser dock inte min egen bild. Jag ser bara sån här flashplay, bla bla bla. Åtkomst till kameran och mikrofon. Jaha, men om du stänger av det. Att du inte delar det med någon. Då kommer det att gå bättre. Ja, jag gör det. Neka och kom ihåg. Men den kör. Ja, men om du går in under kugghjulet. Mm. Och sen lite längre ner. Så har du en fält, en lite som heter video och voice. Och så står det, I want to broadcast to others, nothing disabled. Så disablar de två. Ja. Jo, nu blir alla lite så här flummiga. Vad var? Så kan du lite längre ner där så finns det video play avatar size. Då kan du välja names only. Så slipper det bli en stor jävla blaffa. Woho! Visst är det bra. Ja. Nu är jag nöjd. Tack för kväll. Ja. Då ska vi se vad var det nu jag laddar upp den där bilden nu. Ja, eller så bara skickar du med en länk till den. Så kan jag göra en token. Men du kan lägga till det som din avatar. Gör jag det här inne i någonstans tror jag. Du väljer din karaktär. Och sen så väljer du edit. Yes. Då ska jag dra ut. Vart är han nu? Vart jag är nu? Där går han, Edith. Ja, precis. Så om nu har jag den där då. Då ska vi se. Checka ut den sen. And... Hur du fick ut den sen? Ja, då drar du ut den. Men du behöver ha en sån här token till den också. Va? Men de kan jag göra. Och det är inget du behöver mixtra med nu egentligen. Hej. Tage. Så. Tage. Basses katt hittar på ofog. Nu är jag inte uppe längre. Okej. Okay. Ska bara se. Om man tillåter den, vad heter den nu, vad står det? Adobe Flash Play-inställningarna, tillåt. Stäng. Ja, tillåt dem. Men jag kan göra sådana här tokens. Sen utav de här bilderna jag lägger upp som avatarer. Det är inget vi behöver göra nu. Nej. Okej. Är det någon som inte har befärdig med att pilla med sin karaktär? Vad ska jag göra med karaktären? Jag kan inte göra någonting. Du känner att du är klar just nu. Att du inte behöver göra mer. Jag har en bild. Och sen har jag ingenting. Jag kan inte göra något. För att stänga av Henrik. För nu är det rundgång för dig. Som jag karaktären. Rundgång? Jag har ingen rundgång härifrån. Jag går på tomboten. Ja, det var, jag har både genom Google och genom Skype på Henrik nämligen. Så jag hör honom två gånger. Jag har TV då. Okej. Okay. Men om ni... Om ni väljer att titta på kugghjulet i Roll 20 längst upp till höger. Sen bläddrar ni längst ner på den sidan. Tills ni kommer till Video Voice. Där sätter ni att ni vill broadcast to others nothing och
receive from others nothing. Vad var du nu? Längst upp till höger har du ett kugghjul. Ah, det. Kolla. Sen drar du längst ner på den sidan där. Mm. Så finns det, står det video plus voice. My voice broadcast to others. Och då väljer du nothing på bägge de två där. Både broadcast och receive. Mm. Så. Blev det bättre nu eller? Mycket. Vilken tur. Vad bra. Whoop, whoop. Det är jag som trycker på någonting. Det var new ability. Har du massa sådana grejer? Han sitter och fipplar. Ja, det är väl klart. Så. Ska jag göra det? Ingenting. Jag har en bild på mig själv. Okej. Okay. Ja, men det är alltid något. Precis. Uh-huh. Det är jättebra. Gå om. Yes. Som det står här också då. En tärning. Slår ni i chatten direkt. Genom framåt lutat slash roll. Och sen vad det kan vara. D20 plus eller minus. Mm. Eller så väljer ni tärningen. Det var mycket enklare. Välja tärningen. Så ser ni då att de färgerna som det står i texten här, det kan ni ju kolla här ute sen vilka som har den färgen nere i chatten här. Det är det ju de som skriver så. Ah. Och vill man inte skriva för hand så kan man välja texttonen tror jag. Chatten någonstans. Det ska finnas. Chatten. Det är pratbubblorna. Ja, titta där. Så får du bläddra längst ner. Jag hade något annat uppe. Okej. Mycket mer behöver vi nog göra nu. Man kan välja att ändra sin färg också, kan jag tillägga. Då klickar man bara på sin färgmarkör där man står sitt namn längst ner. Jag är ju röd, så det får vara bra. Perfekt. Så du kartar jag ju. Jag är där. Kommer jag pinga er och flytta er? Ni kan själva pinga genom att bara peka på kartan och sen trycker in och håller in musknappen. Pingas det hjärnet här? Falling Timber Tavern. Det ingår en skyddshjälm när man går in där. Värdshuset, den lutande värdshusvärlden. Ja, precis. Okej. Okay. Då ska vi se. De som saknas här ikväll. Det är Roger och Anna. Köp något gott. Ja, till oss också, tack. Bara äckligt. Nej, bara äckligt. Ja. Fittigt. Snyft. Så. Snyft.
precis lagt den lille. Naha. Den lilla heter det till och med. Så jag ska hålla lite halvt öra så att inte hon ligger och vaknar till. Sådär. Då har vi 40 minuter kvar då på kvällen. Mattias. Ja. Börja och beskriva Jonas. Jonas, den lesbe och halte. En väldigt lång man. Helt klart människa med kritvitt hår, knallröda ögon och en hy som man kan se rakt igenom i princip. Bär en svartgrå munkkåpa oftast och har sin trogna åsna i släptåg hela tiden. Väldigt tystlåten överlag. Och tycker det att livet är skit och det är den vägen som vi är inslagna att vandra helt enkelt. Det är inget vi kan göra något åt, det är upp till gudarna och ändra vägen åt oss. Ja, Anneli. Halvgalet utseende sådär. Einstein-aktigt om hon släpper ner håret. Familjen svarta får. Hon ville inte slåss och bråka som alla andra i hennes ex. Och blev lite västerlig istället. Så hon är lite outcast från sin familj. Barnbrytande. Stark liten lom på sitt sätt. Men ganska häftigt temperament också. Okej. Kan man säga. Du är väldigt långt bort, Anneli. Kan jag säga. Jag hör dig knappt. Det var väldigt märkligt. Vi ska se om jag kan pilla lite med Skype-inställningarna då. Kör bassa så länge. Harald stor. Harald svängig i humöret. Harald grön. Harald inte så klipsk. Nej, det är en halvåk. Han är stor som ett hus. Han bär på en klubba och en stor jädra sköld. Och så har han en ännu större klubba på ryggen. Som han kan ta fram vid behov. Han är typen som kanske slår först och tänker sen. Och ni känner ju honom i och med att vi har äventyrat tidigare tillsammans och nu flyr från de här prisjägarna som en sann naturvän också. Han är inte mycket för att typ hugga ner träd och göra upp eld, utan han plockar gamla trasiga torkade döda kvistar istället. Okej. Anneli, ska du säga någonting för test? Nej, inte än. Nej, okej. Kör vi Fredrik så länge. Okay. Vad hittade man alla sådana här formulär då? På Google Drive. Ja, Google är jag inne på. Men vadå Google Drive? Jag är ju alla inne på sånt där skit. Drive.google.com. Om du ska du logga in där. Du loggar in ditt Google-konto. Jag la ut en länk i chatten här. Jag hatar att jag blir på sånt här. Jag vet hur jag hatar sånt här. Jag kanske lägger in i Skype-chatten förresten. Ja, lägg den bägge. Jag klickade det. Cancel. Jävla snuva. Ja. Fredde, kör du så länge. Ja, Andres Styles heter han. En gnomisk wizard. Relativt utexaminerad från sina hemtrakter. Gnomiska länderna. Väldigt akademisk, väldigt intellektuell sådär. Och hans favoritobjekt att studera är själva konceptet döden. Okej. Okay. Som koncept, inte som en upplevelse. Rent vetenskapligt synpunkt. Okej. Okay.
Han är inte så mycket för att ha ihjäl folk själv, men folk tenderar att dö i den här gruppens sällskap, så det är ett utmärkt tillfälle att göra studier. Så får han stå ut med att vissa kanske är lite mindre ljusa sådär. Annars som sagt ganska ung gnom, relativt för magiker, rödhårig, du kan gå kring klädd i en röd kåpa. Inte överdrivet religiös, men om det behövs så finns det nog ett par gubbar han vänder sig till. Hallå? Hallå? Går det bättre, Anneli? Jag vet inte. Hör du mig? Ja! Jättebra! Vad bra. Då går det bättre. Jag har nog något glapp i min mute-knapp då, kanske. Aha. Ja, men den stod på aktiv hela tiden. Jag kollade. Det var det första jag kollade. Så att det inte var i din mic jag hördes. Men nu hör vi inte Mattias, men det är ju bara en vinst. Ja, men det är för att jag stängde av micken för att testa så att det inte blir rundgång. Jag tänkte precis säga det, för han är tyst för en gång. Ändrar sig snart. Okej. Henke, du är sist ut. Jag är sist ut. Ja. Då har vi då Gorm Finbuk. En liten hafling. En man, 24 år, i sina bästa år. Han är ungefär 80 cm hög. 30 kilo. Inte så där väldigt stark kan man inte påstå. Han är väldigt slank och smätt. Brunt hår, blå ögon. Han är klädd i dunkla kläder kan man säga. Han är en enkel person som tar livet med lite av en nypa salt egentligen. Sen är han något misslyckad som person också. Som resten i den här gruppen. Ja, det har blivit lite utskrattad av ett visst gille i sin hemstad. Ah. Ja, och ja, det är väl det. Sen kommer han från en stor familj också naturligtvis och är nästan yngst i den och ifrån livets bottenskikt också naturligtvis. Ja. Och därför har han ett behov av att hävda sig. Mm. Både mot sin familj och sin och det här gillet. Han är inte så stark, det kanske jag sa tidigare, men han är mycket smidig på grund av sin fars ivrigt viftande med rotting när han var yngre. Och av just detta slagande med rotting i tid och otid så är han lite intolerant mot orättvisa. Ja, förstå. Han har en benägenhet att nynna och vissla för sig själv när han är pressad. Mm-hmm. Han har lärt sig att klara sig själv och det är bättre att fly än ett illa fäkta. Mm. Han har som mål i livet att stiga till ytskiktet i samhället. Ja, jättebra. Det här är då vår lilla blandade grupp som som har råkat ut för någonting. Och då har jag så här envåldshärskande bestämt att det är i Celeste. Där ni då utförde något uppdrag åt en köpman i staden. Där allting gick fel. Det hade någonting med någon brinnande fackla som kastades in i något oljefatsförråd eller någonting i den stilen. Jag vet inte. Det var väldigt... Det var en liten avledningseld. Jo, sen råkade det bara det här oljefatsförrådet tillhöra köpmannen som ni hade fått uppdraget ifrån. Och låg ungefär 2 meter ifrån hans hus. Ja, och väldigt centralt i Celeste också. Ni såg fortfarande de här röda himmelsskenet på natten när ni började närma er Ironwood. Då har vi sprungit fot. Ja. Det är långt dit. Ja, men vi är på halvvägs ungefär. Okej, okay, tack. Det är bara 24 fot. Ja, det tar ni ett kliv. Ja, nio. Ni, det är väl knappt någon som är över 1,20 i den här gruppen. Jag har en pony. Jag är 208. Noka rör är lite fotar alltså. Fan. 204. Har han en ryggsäck? Men ni hade ju då tillbringat ungefär, vad var det, 14 dagar? På rymmen?
Någonting sånt, ja. Ja, och bestämde jag att ta er upp i Kron Hills. För att då undkomma era förföljare. Det har varit en brokig skara förföljare. Ni vet inte, det är ju... Några kan ju känna igen som stadsvakter från Celeste. Några verkar vara legoknäktar. Och sen också lite annat blandat folk. Rövare, banditer, lycksökare, kanske andra äventyrsgrupper också. Ni är lite osäkra på den punkten. Ofta så hinner ni inte se så värst mycket av det, utan ni hamnar lite i småstridigheter, sen så schappar ni eller så undviker ni dem helt och hållet. Tack, det vet utmärkt. Så ni har då tagit igenom Kron Hills och till slut då så har ni lyckats passera några små samhällen och byar och hur talas om Homlet. Va? Och som vi beskrev då i den beskrivningen som vi hade i början, att det här är ju en för länge sedan då, vad är det, 10 år sedan ungefär, så jättelänge sedan, men för 10 år sedan så fanns det då någonting som kallas The Temple of Elemental Evil som låg en bit bort ifrån Homlet. Och ja, precis. Misstänkeligen detta som ni aldrig har sett. Ska vi koncentrera oss på Homlet? Och just det, alldeles rätt. Så, nu pingar den allihop. Ja. We are concentrated. Yes. Nej, inte Kron. Concentrated. Och hit har ni då kommit. Då ska vi ta och byta scen. Vad är det? Oh, hjälp. Med pärna ordentligt. Fan vad hus. Här föreslår jag att vi startar elden. Det beror på var vinden ligger här. Precis. Om ni startar elden där, så säger jag där. Ni har uppe till höger så har ni en liten ska man säga, en liten bar där som ni kan dra upp och ner för att ändra storleken, zooma och sådär. Och sen om ni högerklickar på kartan så kan ni flytta med musen. Va? Okej. Okay. Då ska vi se. Tror min sanatör. Nu kommer jag läsa på engelska, för jag orkar inte översätta det här. Va? Nej. Your party is now approaching the village of Homlet, having ridden up from lands of the wild coast. Ja, fast ni kommer ju från Kron Hills då. You are poorly mounted, badly equipped, and have no large sums of cash. In fact, all you have is what you wear and what you ride, plus the few coins that are hidden in purses and pockets. What you do possess in quantity, though, is daring and desire to become wealthy and famous. Och det stämmer nog på de flesta av er. Thus, your group comes to Homlet to learn. Eller bara gömma sig i ett fall. Is this indeed a place for adventurers to seek their fortunes? You all hope, of course, to gain riches and make names for yourselves. The outcome of this is uncertain, but your skill and daring, along with a good measure of luck, will be the main ingredients of what follows, be it for weal or woe. The small community at the crossroads is a completely unknown quantity. What is there? Who will be encountered? Where should you go?
These are your first explorations and encounters. So chance may dictate as much as intelligence. Will outsiders be shunned? Are the reports true? Is the whole community engaged in evil practices? Are the folk here bumpkins, easily duped? Does the curse lay upon those who dare to venture into the lands which were once the temples? All of those questions will soon be answered. The dusty, rutted road is lined with closely grown hedges or of brambles and shrubs. Here and there, it cuts through a copse or crosses a rivulet. To either hand, forest and meadow have given way to field and orchard. A small herd of kine graze nearby, and a distant hill is dotted with the worn stone chimneys with thin plumes of blue smoke rising from them. A road angles west into the hill country, and to either side of the road ahead are barns and buildings. Homelet, at last. The adventure begins. Woo! Much rejoicing. Yep. Da-da-da. Let's burn this shit down. Yep. Stövla fram till den första jag ser. Jag säger det. Pardon me, my good man. Are you evil? Are you evil? Ja. En mycket bra fråga. Vänta lite. Ska vi se vad han svarar? Matter of fact. Precis. Oh. When you mention it. But of course. Ja. Den första som du går fram till, ska vi ju läsa på rätt ställe också. Börjar vi nere i vänster hörnet eller? Ni börjar. Här. Oing. Och här. Okay. Ah. Mm. I see. Kommer från den här vägen här. Ja. Ni ser ju på håll också. Ett ganska så stort torn. Min. Vasse torn. Och uppe på en kulle. En kyrka. Ah. Ganska så uppenbart är ju den här stora byggnaden. Nummer 7 här. Misstänk ett stort värdshus. Skulle man kunna tro, men det är egentligen utedasset. Ja. Värdshuset är en dungeon. Ja, du går fram till närmsta bästa här, Gorm. Ja, naturligtvis. Och titta upp på en äldre kvinna. Jag säger nog inte exakt likadant som jag sa innan. Okej. Okay. Nej, för min bästa herre säger jag ju naturligtvis inte. Nej. Bästa dam. Ja, precis. nej, jag stövlar naturligtvis fram, gör jag. Ja. Och så undrar jag vad har kommit, för att jag vet ju inte alls vad jag är. Nej, okej. Okay. Åh, det här är ju Homlet. Oh, då har jag kommit rätt. Det var ju hit jag skulle. Trevligt, säger hon. Så tittar hon lite förbi dig och ser alla andra. Åh, det var många. Ni ser... Oj, vad har ni råkat ut för? Är det en pil som sticker ut ur hjälmen där på honom där borta? Ja, annars vet han ju inte var han ska gå åt. Nej! Så högst märkligt. Han är ingen som någon gång har sagt att han är den intelligenta av oss. Nej. Lokalsinne som en guldfisk. Jaha, hon fortsätter att sopa lite utanför dörren där. Mm, jag bara, ursäkta mig då, men finns det något värdshus kanske? Ja, säger hon, absolut. Hon pekar mot den stora byggnaden. Ja, den syns, måste nästan synas bortifrån. Ja, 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 visst. Du ser den här stora... Det är en stor... om man säger stalllänga här där också. Trevligt. Vad bra. Tack.
jag vänder väl till mina fina kamrater och undrar, ska vi gå bort dit eller vad ska vi ta vägen? Vad tycker ni? Ja, det vore väl väldigt skönt att få sova i en säng för en gångs skull. Kanske i ett rum där vi inte har en snarkande ork på ett par fots avstånd. Ork? Det finns ingen ork. Var du halvork? Eller var du bara halvful? Halvork? Det finns ingen... Jag väntar nu. Goff! Skulle vi offra tant, eller? Nej. Nej. Inte den här gången. Vi får spela fint nu. Spela fint? Slår ju sönder min luta. Ja, nej, men då fortsätter vi väl? Ja. Mot värdshuset, helt enkelt. Ja. Och jag tittar lite på de andra byggnaderna när jag går förbi och ser om jag kan avgöra vad det är för någonting. Om det är någon affär eller... Jag vänder lite, så vi ser. Nummer ett är... Ja, det är ytterligare en liten gård. Det ligger en hel del barn utanför. De är någonstans mellan 5 och 10 år gamla kanske. En av dem, de jobbar lite ute på fälten här och så. Mm. Och så ser vi vilka de tar med. Så lite på den. Ja, lite skriva. Ah! Högerknappen. Flipage. Fyran där, det är en ganska så också en som en bondgård med stall och hage bakom det. Man kanske hyr ut hästar och sånt och djur. Ja, kan de göra. Ja. likadant med andra byggnaden på andra sidan. Mm. Byggnad nummer 5. Jag flyttar igen lite om ni inte är det. Och sedan när ni kommer förbi precis mot det här värdshuset så verkar det här vara ett garveri. Ja. Det hänger en läderhud upp spikad vid dörren. Det luktar satan! Ja, det luktar lite här bakifrån gården här. Nej, garveriet. Ja. Det borde lukta satan. Ja, det luktar. Ja. Så där är alltså en läderbakare. Och sedan har ni då också värdshuset här då. Som visar en finns en skylt som står utanför. Så vi visar en yppig ung dam som håller i ett stort krus med öl. Mm. Och det står ett namn på den. Det står The Inn of the Welcome Wench. Nu vet inte jag riktigt vad det betyder på vanliga språket. Men på mitt språk vet jag vad det betyder. Mm. Öl! Ja, vi går in. Jag går in direkt. Pang på. Jag smyger efter och håller mig bakom den här stora åken. Jag hoppar ju av åsnan då innan och går bort till stallet och försöker hitta en stallplats. Ja, jag följer med min ponny där. Ja visst, absolut. Det går bra. Det står en... Ska vi se. Vad har vi? Håll
finns en stallpojke där ute som tar emot det. Ja, hej! Ja. Ska ni ha ställa hästarna här? Nej, men åsnan. Ja. Ja, häst i mitt fall då. Det går bra. Ta hand om honom ordentligt. Annars så kommer Istus att förbanna dig. Han tittar tveksamt på dig. Han ser lite orolig ut. Han är precis så farlig som han låter, säger jag. Lämna min häst. Ja. Och ska vi se. Ja, men. Precis. Ja, där är ingången. Många ringer om fönstret. Jag låter bara bilden vara här, för det här är värdshusvärlden som möter er. Han smörig herre. Ja, han är jovial, glad typ annars. Gay? Ja. Ja, god dag, säger han. Här ser jag några som behöver husrum. Jo, tack. Ditt grepp om det uppenbara är inspirerande. Tackar, tackar. Är, hur var namnet? Ostler. Herr Ostler, ja. Jag och mina kollegor söker mycket riktigt energi och mat för natten. Ja, utmärkt, utmärkt. Jag utgår utifrån att det finns ledigt rum. Jaha, säger han, det är inga problem. Nej, antar ni kanske inte får svärst många vandrar genom här trakterna kanske. Jo då, det får vi absolut. På så här många för sig så skulle jag ju föreslå i för sig vårt stora allmänna rum uppe på andra våningen. Jag tittar mot Goff. Och sen tillbaka på Vrätshusvärlden. Ett separat hörn eller ett skynke mellan oss och den där för våra nattro i sådana fall. Ja, sen han tittar på det. Ja, jo, det skulle kanske gå att ordnas. Jag ska prata med en av kammarjungfrun här. Ska vi se om de kan ordna det. Då, människa rädd. Mardröm, skynke. Ja, annars så har vi naturligtvis privata rum. Från 2 guld per natt ungefär. Det var du gjort. Jag tycker det allmänna rummet låter väldigt prisvärt. Enförs. Ja. Vad kostar det, såg vi? Det var billigt. Billigt. Det är så billigt att det inte, precis inte finns. Det är så billigt så det står inte med äventyret vad det kostar. Nej. En halv koppar. Men min gode man, den där kyrkan uppe på höjden som man såg här, vilka gudar är det som tillbeds där? Det är Sankt Cuthbert. Nu måste jag titta bara för det. Vad det är för någon tjomme. Men många av oss här i byn, vi tillhör ju den The Old Faith. Old Faith? Ja, så vi ser, det är väl Obad Hai, va? Det finns med helt fel. Naturen. Ja.
Vi har ju vår broder Jaro här. Han är vår andlige ledare. Men några av oss går ju även till kyrkan på kullen. Ja, jag har stött på de här Sankt Cuthbert prästerna tidigare, och jag har inte så mycket till övers för dem. Jag tycker de är lite för självgoda och de vet inte vad som väntar dem helt enkelt. Ja, sen. Ja, jo, det kanske kan stämma sen. Själv så håller jag mig till den gamla tron här i byn. Så. Samtidigt som är det så fingrar jag på en sån spinn. Vet du? Som man spinner med. En sån här slända. Som hänger i en grov kedja kring halsen helt enkelt. Okej. Okay. Det är ju symbolen då för övrigt för Istus prästerskap. Ah, mm. Ja, vi. Nej, men ska vi se på att vi tar det här rummet? Ja, det blir bra. Mm. Jag har novelludd. Kan stoppa i örat. No. Du har sparat länge. Jupp. Men jag håller ju nog med prästen här, eller vad det nu är för någon. Jonas, den hjälper. Vad? Leffe och Halte. Ja, jag håller med honom att lite mat och dryck är ju aldrig fel. Jaha. Vi serverar barnportioner, va? Barnportioner, ja. Precis. Står att vi behöver det. Det blir billigast så. Ja, sen det, vi kan ju ordna en pratar vi ju nästan lunchtid här, så att 5 silver för oss allihopa. Nej, per person. men jag som är så liten måste ju bara betala 2,5 då. Jaha, jag vet inte, säger han. Jag är också liten. 3 silver. 3 silver. Jag vill att du slår en communication plus din strength bonus. Communication 0, strength. Okej, en D20 plus din strength bonus då alltså. Ja, okej. Okay. Ja, 3 silver låter ju rimligt, säger jag. Ja. Nej, men är det någon annan här som är med som är lika liten som jag? Ja. De flesta. Ja. Är det någon som vill, ska vi dela en portion kanske? För det räcker ju. Ja, varför inte? Mm. Det är nog ändå inte så överdrivet hälsosamt att äta för mycket av maten här. Och det säger du högt så att han hör det? Nej, jag viskar det till de andra. Han studerar ju döden. Så. Fast inte på nära håll. Så nära håll. Inte på personlig nivå. Nej. Man kan studera maten, kanske. Ja. Hur många småväxter är vi då? Jag är liten. Jag med. Och jag. 3. Mm. Jag med en silvervård. Det blir bra. Jonglera med de små. Jonglera med de små. De big. Ja. Ni Vad var det för tid på året för övrigt det här nu? Det här är tidig sommar.
Eller nej, låt säga mitt i sommaren. Det är verkligen så här prunkande. Alltså det är varmt, det är insekter som flyger överallt och det är grönska och fint hela tiden. Jag strök 3 silver där. Jag med. Jag med. Ja. Harald fattig, eller vad sa du? Harald fattig. Yes. Det är vi alla. Ja, vi sätter oss och äter här. Mm. Ta ett bord, det här blir bra, ja. Innan jag äter, rättare sagt, så kommer jag rena maten och drickan helt enkelt. Mm. Med en liten lätt magi. Ja, det går bra. Och givetvis välsignar den. Ja. Pratar han sådär konstigt igen? Den slår fel och han exploderar. Nej. Vill du se den igen? Barbecue. Ska vi bränna en by till nu? Ja, nej, jag har ju också lite så här välsignelse, men han är lite känslig den där, så att jag säger mina väldigt tyst. Ja, okej. Som jag gärna månar lite mer om mina relationer nu när jag blivit förkastad av hela min släkt. Det tar lite stund så får ni in maten då. Det är en grönsakssoppa. Med lite bröd till. Och dryck. Ja, det är just, ja. Det är vatten om man inte har... vill ha någonting annat, annars så får man ju då köpa göd eller någonting i den stilen. Nej, ja, det blir bra med vatten. Ja. en liten öl kostar 5 koppar. Ja, det ska jag ha då. Någon måste dricka öl i det här sällskapet. Jag är för goff bara att han har en tendens att dricka upp allting innan man... Han hinner inte, jag är snabb. Han är långsam och klumpig. Dricka, vad? Det är tomt glas, goff. Han äter upp det. Du vet att du får sånt i magen. Va? Är det några andra gäster här inne för övrigt? Ja. På förekommande. Det sitter en herre. Och snobb. Han sitter också och äter. Sen så har du 2 stycken till. Vi ska se. Döda fåret. Jag skulle lägga mig där på för det läkade mysigt. Säker på att det inte är din åsna? Nej, den står ute i... Ja, det måste jag kolla först. Det finns också lite annat lokalt folk också. De sitter och... Den försvann. Ska bara slämpa den här då. Jo. Det såg ju pålitlig ut. Mycket. Här sitter det 2 personer. Ni skulle bara kunna få slå ett D20 plus er mind bonus. Ah, det var ju lätt.
Mind bonus. 22. Hur ska vi lyckas med det då? Nähä. Mellanslag jag missat det. Aj! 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 Det är inte natron. Du tror att det är ballerinor som har gått vilse. De är definitivt med en dansgrupp i alla fall. Träskodans ifrån bergen i norr. Och de av oss som inte använder skallen för att få vara gamla trasor. Nu ska vi se. Det gick hyggligt bra för de flesta utom Gorm. Den här personen ska vi se. Kanske en monk. Eller något liknande. Den. Den. Ja. Och ska vi se. Ska jag advanced här. Si. Ska ju öppna upp här också. Så. Gör det din garning. Instruktioner. Hirelings. Får ni se hans namn också. Sådär. De sitter och äter. Sköter sig själva. Ni kan slå varsitt... ja, slå en gång till. En D20 plus är mind bonus. Oj, det gick inte bra. Hoppla. Oj. Hoppsan. 5-3-4. Det är ju slag här. Ah. Ja, jag som slår 19. Ja. Ja, men du är bra för du... Det gick rätt bra för dig det. Den här personen som sitter vid andra bordet där, undrar om inte han är... Ska du show nameplate också, tack. Jättebra. Så. Skål. Får man ta påläst här kanske? Ja. Fis för näm, såklart. Han sitter och sneglar lite åt det håll. Sen finns det en herre som står vid baren där. Han verkar allmänt glad och förfriskad. Ta hjälp av bardisken för att hålla sig upprätt. Ja, ni äter och det är soppan är ja, standard. Inte något fantastiskt men helt okej. Okay. Slämmigt men mättande. Ja, ja, inte så riktigt men inte ens mättande. Jo då, brödet mättar rätt så bra. Det var grovt och fint. Det var grovt och fint, ja. På samma gång. Precis. Yes. Efter en stund så kom en av de här barflickorna och undrar, ja, får det vara någonting annat? Nej, det är bra, tack. Okej. Säg bara till när ni är färdiga så kan jag visa er upp till rummet. Det låter bra. Goff, är du färdig? Mm. Ska du släcka skålarna med, eller? Ja. Det var små portioner här, tycker jag.
Jag sneglar om någon av de andra gästerna har lämnat någonting och de har gått. Så ska jag göra. Nej, det är inte. Nu är det ballat i här. Kommer den överförfriskade herren fram till oss? Ja, hej får jag. Vad är ni för några? Är ni äventyrare? Skulle man kunna påstå. Men jag kan meddela dig att min herre kommer inte att uppskatta sällskapet om han inte försvinner härifrån. Ja, så stingslig behöver man väl inte vara. Nej, men jag tänkte om ni kanske behövde hjälp. Jag är rätt duktig på att slåss och sådär. Slåss mot vad då? En hoten av en ölkagge som är alldeles för full? Så skämta, skojigt typ. Nej, det är Elmo. Charmerande. Mm. Ja, jag har jättefina knivar där, så han pekar på en kniv som hänger i bältet. Jag har fått ta min brorsa Otis. Nej, snäll min brorsa. Jag sitter bara och tittar på honom. Och tittar över på Gopp och ser ifall han är färdig snart. Okej. Okay. Det där var ett väldigt bra slag. Okej. Okay. Han upptäcker sen till slut att nej, det var ju ingen mening med att försöka snacka med er. Utan han vinglar därifrån. Vad slår ni om? Melee attack. Vem slår du? Fyllot? Ja, slå honom på käften utan klubban. Bara. Nej! Okej. Okay. Vad gör du? Hur gick det med mitt nu då? Ja, vi tar allting i en ordning här nu. Lugn och fin. Jag väntade till du hade gjort ditt. Det var ju faktiskt ett bra slag, så jag vet inte fan om det var någon som överhuvudtaget såg det. Nej, jag såg nog inte. Ska vi se. Har jag den? Där har jag den. Där såg jag. Ja. Nej, jag såg dem inte riktigt. Men... nu är det 2-20 förresten. Jag såg på det. Borde jag märkt. Ja. Han sätter ju i princip DC:n där. Så att, du såg att han gjorde något, men du vet inte vad. Vart åt det barka i vilket fall. Smyga ifrån bordet. Han är ju inte beredd på den här käftsmällen heller. Så att han dyker direkt i golvet kan jag säga. Vad gör du i skada? Alldeles för mycket. Jävla år. Styrkebonusen eller? Subduel i detta fallet. Så att... Ja, vad gör jag i skada? Jag har plus 6 i styrka, men med den... Fan, jag har skrivit upp det. Ja, en knytnäve. Det är en bra fråga vad det är skada, men säg en D4. Det är ungefär samma som en sten från en slunga. Ja. Kort fråga, Andreas. Create water. Hej då. Vad behöver man ha en behållare för det, eller kan man liksom skapa det ur tomma intet? En väldigt bra fråga. Vad säger reglerna? Bra fråga. Jag tänkte att du hade det i huvudet. Nej, det har jag inte. Du smäller till där, Harald, och du känner att den där träffar väldigt bra. Det är en rejäl smäll. Han flyger iväg och tumlar iväg och ramlar nästan in i de andra stackarna där som sitter där borta och äter. Han reser sig faktiskt upp. Lite vimmelkantig. Andreas?
Jag kommer att köra en Create Water. Det är 2 gallons som kommer över huvudet på Goff. Okej. Ja, vi kör för det. Bara för att det låter så roligt. Och jag flyttar mig diskret därifrån. Ja. Goff. Helt plötsligt så blir saker och ting blött i huvudet på dig. Har han träffat? Jag blöder. Lugna ner dig, min gröna vän. Han kan inte träffa, han har inte slagit än. Hallå där, säger Versusvärd. Vad håller ni på med? Inget sånt här inne. Ja, vad håller du på med, säger jag. What? Han sa han ville slåss. Nej, nej du tack. Du ser något att visa också. Extra pojkarna som jobbar här inne, han springer ut genom dörren. Han var otrevlig mot mina små vänner. Elmo tror jag inte var otrevlig alls. Kom här, var otrevlig. Jag tar mitt glas vatten och sätter mig här. Okej. Du flyttar dig dit bort. Ja. Längre bort ifrån de andra. Precis. Jag visslar lite sådär halvt nervöst. Ja, det var en fina stämning. Ja, nej, hörde ni sen. Det här, jag tycker nog att ni tar och packar härifrån. Behöver inte bry er om det här med rummet. Va? Pengar tillbaka. Ja, ni har inte betalt något än. För maten. Nej. Raffad smak. De behåller vi. Ja, så du. Ja, om ni bara tar ett pallre härifrån så glömmer vi allt det här. Nej, det tror jag inte. Nu tror jag att du ska lugna ner dig lite. Ja, du inser väl förresten att du har slagit ner statsvaktens son. Har ni bara en? Nej, han har 2. Ja. Statsvakt eller söner? Söner! Jag är inte riktigt sekvant i statsvakten. Han nöjer sig med en i fortsättningen. Jag tar fram klubban. Okej. Goff, Goff. Det räcker nu. Vi behöver inte fresta ödet mer. Han är otrevlig. Han är väldigt otrevlig, men vi vet. Kommer du ihåg vad jag alltid säger? Förr eller senare kommer ödet att slå tillbaka mot de orättfärdiga. Han kommer få det han förtjänar. Ja. Det behöver du inte bry dig om nu. Vem? Du kommer att se till det. Va? Nu går vi härifrån. Ja, vi skulle gå och hämta en öl. Hos grannen. Mm. Hos grannen? Vi skulle gå och bada tunna ju. Okej. Okay. Vi går. Ja. Versusvärlden han tar hand om stackars... fyllot här. Som blöder ymnigt ifrån näsan. Vi går ut i den friska luften igen. Då var jag också tvungen att gå. Ja, du var i samma sällskap när ni kom in. Ajajaj, då fick jag gå ut. Jag går ju tills och hämtar åsnan och åsna. Och jag på min. Ja. Ja, ska ni redan gå? Ja. Vi fick inte bo här. Det råkade bli så. Jaha. Ska ni bo då? Tänkte hemma hos dig? Nej. Jag bor här. Aha. Men du grabben, du pojk, usling grabben då? Ja, jag är faktiskt 16. Precis. Vilken tur du har att du hunnit bli så gammal. Ja. Finns det något hus som inte ockuperas av någon här i byn? Nej. Nej. Inte? Det gör det inte. Det finns ju tältläger lite längre bort. Jaha. De som arbetar på det nya på borgen bor ju där. Där kanske ni kan slå upp tält. Visa oss. Ja, men det är bara att följa vägen här.
Jaha, är det uppe vid 31 där? Och... Ja. 32. Där. Där. Ah. Ding dong. Ah, vi går dit. Bo natur, fint. Ja, det där med att sova i en säng var ju egentligen ingenting för dig överhuvudtaget. Så det kanske var det bästa att det blev så här. Skitgubbe. Ja. Åh ja, jag är väl en val på slottet. Sådär. Jag tänker. Tänka? Det kan inte ta lång tid. Det kan inte vara möjligt. Jag har facklor, vi kan hemma. Nu har jag ett barn som ska springa hem. Så nu får vi avsluta för ikväll. Tack så mycket. Ja. Men du? Mm? Ja. Pickpocket? Ja. Hittade jag något? Eller tar vi det nästa gång? Jag tänkte att du tog kniven. Jaha, ja, jag tänkte att jag skulle ta allt han hade. Men... Nej, du tog kniven. Ja, okej. Okay. Ja. Det var det han hade kanske. Ja. Jag tog upp alla pengar. Ja. Så skriver jag upp kniven på mig här då. Gör det. Mm. Ja. Tack så mycket för ikväll. Tack själv. Tack. Tack. Ja. Tack. Nej, tack. Hej. Hej.